Hej, har ni packat och klart igen? Idag blir det inte så mycket snö alltså i tvn den här halvtimmen. Även om det kan vara mycket snö, det jag är nu. Känner ni igen er? Där borta har vi en gruva. Och där borta har vi Sveriges högsta fjäll. Det är alltså Kiruna. Och det här är min utgångspunkt. Jag ska ta mig med den 101 år gamla järnvägen till Riksgränsen och sen ända bort till Narvik. Men det här är utgångspunkten och här ska vi börja. Och en grej som jag har sett fram emot väldigt mycket när jag skulle åka hit var att få åka ner flera hundra meter under jorden. Så vad väntar vi på? Nu åker vi ner i världens största underjordsgruva. Man åker in där borta. Ja, då kör vi alltså ner i gruvan. Den första lilla sträckan kommer att vara enkelriktad, men sen kommer vi också att få mötande trafik. Här nere finns det mer än 40 mil väg och det är lika långt som mellan Kiruna och Piteå. Och det vi är på väg till nu, det är den ganska nybyggda besöksgruvan där vi ska få se hur man jobbar med brytningen. Vi kör in på 230 meter här och nu befinner vi oss på nivån 540 här. Malmtypen som vi har i Kiruna kallas för magnetit. Det är enorma ytor som är utställningslokaler och här finns massor att se och en del kan man provsitta. Järnmalmen som bryts här är väldigt magnetisk och det kan man få bevis på så här. Genom att kasta den här ganska tunga biten här. Så, och ser ni, den fäster sig där. En halv kilometer under jord är vi alltså nu. Känns lite speciellt gör det faktiskt. Det är lätt att andas. Man skulle kunna tro att det är ont om syre, men det är inte, för de pumpar in massor med syre hela tiden. Så att det är inte farligt att vara här på det sättet. Så snurrig blir man inte här. Här nere finns det till och med en liten restaurang. För rekommenderad besökstid här nere är 2,5 timmar. Sen är också gruvan bra till annat än malmbrytning. Du, jag vill se svampen nu. Då går vi in och tittar på. Ja, definitivt. Vart ska vi? Där, dit ska vi. Här har vi. Oj, oj, oj. Vad ska jag laga av det här? Det beror på vilket sällskap du är inne i. Du och jag? Ja, då gör vi så att då plockar vi svamp. Och så fräser vi den i en sån här morika ute i busken någonstans. Så lägger på mackan. Lite grädde kan man ha på också. Och som en total kontrast till Svenivans svampar där nere i gruvan så kan man åka hit till S-Range och titta på raketer och drömma sig bort i rymden. Rymdbas, 4 mil från Kiruna. Kan man få en guidad tur? Over. Sånt här går jag igång på. Over. Det vi ser här är en bild av en amerikansk satellit, Iconos. Hur nära är vi här nu då? Nu är det... Det här är en upplösning på 4 meter. Men vad kan man se då? Du kan ju se städer, jättebra vägar. Allt. Du har en upplösning på 2 meter. Så det ser ut till och med bilarna på vägarna. Men alltså, finns det ingen plats på jordytan där man kan åka och vara lite hemlig? Nej, det tror jag faktiskt inte. För att det är inte bara vi som tar emot den här satelliten, utan det finns ju fler stationer som tar emot den. Här på S-Range har över 450 raketer skjutits upp sedan starten 1966. Over. Det är här så att säga man trycker på knappen och skjuter upp skottet. Man ska ta det lugnt med knapparna, man vet inte vad som finns i där. Och vill man se en uppskjutning så är det under vinterhalvåret man ska besöka rymdbasen. Roger.
Nu måste vi kolla in själva Kiruna också innan vi tar tåget mot Narvik. Stan ligger utslängd mitt i grönskan, nästan som en ö. En gång i tiden innehöll alla geografiböcker uppgifter om Kiruna som världens största stad. Nu är det ett ställe i Australien som är det. Men hur är då en typisk Kiruna-bo? Ja, kanske är man lite tjur, lite egen. Jag vet, det måste vara något speciellt då man... När man bor här och tycker om det här. Det är ju många som har kommit hit och gjort lumpen i Kiruna. Och som har blivit alldeles bitna utav det här och stannat kvar och aldrig farit härifrån igen. Och sen kommer det ju de som tycker det här är fruktansvärt. De har ju knappt klarat av att vara militärtjänsten här. Och sen har de sprungit ifrån Kiruna. Den allra vackraste byggnaden, det är ju kyrkan. Och den fick ju pris också som Sveriges vackraste byggnad. Vilket stadshus också har fått. Som ni ser så är det en träkyrka med formen av en enorm lappkåta. 1912 stod den klar och den är ritad av kände Gustav Wikman. Kyrkan var en gåva från LKAB till stan. Och stadshuset, eller kommunhuset, har alltså också fått pris på 60-talet. Alla Kirunabor kan hyra huset för fest eller möten. Ett riktigt medborgarhus. Och i Kiruna finns inget konstmuseum, men kommunhuset fungerar nästan som ett sånt. Jag skulle gärna stanna längre i denna samernas huvudstad, men nu ska vi åka ännu mera norrut. Tåget från Luleå och Boden Gällivare inkommer strax till spår 1. Vi ska åka mot Narvik, men först ska vi stanna till i riksgränsen och fira midsommar och förhoppningsvis åka lite skidor. I'd rather ride a symphony than play this lonely. You know, I just gotta bring it all out. So if you need my company, open your eyes, look at me while I'm singing my life away. Tågresan mellan Kiruna och riksgränsen tar 2 timmar och är mycket vacker. Man passerar både Lappporten och Torneträsk. Väl framme är det 2 minuters gångtransfer mellan stationen och hotellet. För att komma åt skidåkningen så måste man ta 2 olika sittliftar upp. Fortfarande lite svårt att förstå hur det ska gå och åka skidor här. Kolla, här nere går de ju i snön. Fast det finns ju snö här, det ser ni. I skrevor och väck. Visst, det är ju midsommarafton, men eftersom jag inte blir uppbjuden och egentligen är mer sugen på att åka lite lagg så går jag mot den ganska bruna backen. Men det finns i alla fall en nedfart som är öppen. Dagens sista åk, för nu stänger liftarna 4. Men de öppnar faktiskt 10 igen, för det går ju precis lika bra att åka mitt i natten. För det är exakt lika ljust då. Jag var ju lite skeptisk mot det här med sommarskidåkning, men jag är omvänd. Det var ju faktiskt jättehärligt det här. Snön är så här lite lagom sockrig, så jag provar det här. Sen är en liten stuga i ett hörn av hotellet, så finns det ett litet alpint museum, kan man kolla på massa gamla skidor,
lite historik från Riksgränsen som ju har väldigt lång historia. Och pjäxhistoria kan man också titta på. Så här bar man omkring pjäxorna. 70 måste det här vara, de är orange. Den här grejen är jag faktiskt ännu bättre. Pjäxattachén. Ser ni? Liksom utstansat plats för pjäxorna. Ja, det är så tufft. Lade man in dem där. Sen bara gick man till backen. Ja, jag drar till backen. Så. Det är det här som är lite svårt att förstå, att det är så här ljus mitt i natten när klockan är 00:30. Ni har sett att partylivet pågår för fullt här inne och det kommer göra många timmar än. Men här slutar faktiskt kvällen för mig, för imorgon så ska vi till Narvik. På tåget igen, och det här är en fantastisk järnvägssträcka. Här tar järnvägen eller malmbanan slut. Och enda anledningen till att Narvik finns är att det ligger vid havet, så att man kan lasta båtar med malmen från Kiruna. Och som ni såg så var ju inte Narvik så där jätteupphetsande. Men det man ska göra är att ta en sån här gondolbana upp till, inte riktigt toppen, men halvvägs upp. Till 600 meter någonting. Och då ska man få den värsta panoramavyn. Och det börjar vi få redan nu. Alldeles utmärkt tips det där, än så länge i alla fall, för utsikten är ju väldigt bra. Men nu ska vi se hur det är med maten då. Vi har hört lite si och så om den norska gastronomin. Jag har beställt husets specialitet som jag vill ha nu. Ska vi se. Varsågod, här får du serverat finnebiff. Det är renstyrsteak i viltsös, grönsaker, potatismos eller potetmos och tyttebärsyltetöj. Om en liten stund får ni veta hur det smakar det. Flyg från Arlanda till Kiruna kostar från 1300 kronor. Tåg från Stockholm till Kiruna med sovplats kostar 1600 kronor tur och retur. Ja, ganska lätt att sätta betyg på detta. För det var renskav kan vi säga med potatismos och lingon till det. Och det tycker jag är ganska gott. Så ganska gott är det alltså. Och jag tycker att vyn är nog faktiskt ännu godare, för det är ju faktiskt otroligt vackert här. Och vackert på ett annat sätt är i Västindien. Vi ska till en av öarna som ligger norr om Sydamerikas kust. Där har Mia Norin varit, och se vad hon hittar där.